Hej! Jag åker mycket rullskidor på grusvägar och stigar. Jag vill visa er nya rullskidor som jag brukar använda för min träning. De här rullskidor, klassiska rullskidor, väger 2300 gram. De är inte tyngre än vanliga rullskidor som finns på marknaden idag. Det finns också skaterrullskidor som väger, ett par väger 2000 gram. Då kan ni se själva att de är inte tyngre. De här rullskidor kan lösa problemet med dåligt asfalt, med svag kupering. Det är alltid svårt att hitta bra vägar med bra backar. Problemet med dåligt asfalt kan lösas med stora hjul, som till exempel gjorde svedski 10 cm. Men med stora hjul blir ett problem till att för mycket belastning på knät. Då med de här rullskidor med lufthjul som är 15 cm i diameter kan vi lösa de här problemen. Eftersom hjul är stora måste man ha stödet som hjälper att inte bryta teknik i knä. Och stödet består av 2 rör och manschett som måste finnas under. Också trots att hjul är stora, farten utför inte så hög. Då till och med jag kan åka utför och inte vara rädd. När man åker på de här nya rullskidor känner man att kroppen går mycket mjukt, nästan som skidåkning. Och ni kan välja själv vilka vägar ni vill, mjukare eller hårdare. Då blir det nästan samma som på vinter på mjukspåret eller på hårda spåret. Det händer tack vare mjuka hjul. Ni kan pumpa dem som vanligt bil eller cykel. Jag tycker att de här hjul räcker längre än hjul på vanliga asfaltvägar. Det händer ingenting med gummi. Men om det blir punktering då kan man laga själv vanligt som med cykelhjul. Också tror jag att mycket viktigt att åka på den här rullskidor. Därför att det är så bekvämt och mjukt för stavar. Man träffar inte jorden så hårt som på asfalt. Hoppas att ni vill prova de här.
Sen ska jag lite längre och har nollaget för att ha bra fäste. Skate-rullskidor har inte det. Jag ska visa skate-rullskidor. Jag vill säga också att mycket mjukt arbetet med stavar. Det är viktigt. Man känner inte så hårt när man träffar jorden som till exempel känner det på asfaltvägen. Och som jag tycker är kanske nästan viktigaste att jag kan åka var som helst, på stigar, på grusvägar. Jag kan välja stora banor, 20 kilometer lång eller 40 kilometer om jag behöver göra långträning. Det är bra kupering och ni kan välja prova åka på berget om ni har det hemma. Det är rent nöje att åka på den här rullskidan. Hoppas att ni vill få det nöjet och ska njuta av skidåkning på sommar. Hej då! Oj!